Kristin Kaspersen visar upp relationen med en underbar kyssbild. Kristin Kaspersen visar upp den fina relationen med en underbar pussbild. Kristin Kaspersen, 54, älskar fart och fläkt och på profilens Instagram får vi följa med på alla roliga äventyr. Nu har hon bland annat ett roligt event med Tobias Karlsson på Sandhamn på G som hon är mer än exalterad över. Men innan Kristin helt ska hänga sig till yoga och dans visar hon upp en underbar relation med hjälp av en pussbild. Kristin Kasperssons nya kärleksbesked. Kristin är singel sedan några år tillbaka, vilket hon sagt att hon trivs bra med, som det lät i podcasten Nyfiken på i september. Jag har det väldigt bra själv. I samma avsnitt säger Kristin att hon tycker att det är knepigt att dejta som offentlig person och att tanken på att behöva dissa någon om hon inte blir intresserad efter en dejt tar emot. Så vi har lärt känna Kristin som den lyckliga singeln. Istället får vi regelbundet se platoniska kärlekar i programledarens liv. Tidigare i veckan visade hon till exempel upp sin bästa vän Nina som fyllde år, och hon hyllade också nyligen pappa Kjell Kaspersen med ett fint inlägg på Fars dag. Och nu har det hänt igen. Den här gången är det behandlaren Eva på Forces of Sweden som får kärlek. Kristin Kasperssons underbara pussbild. Kristin är som bekant mycket hälsomedveten och ett av sätten som hon tar hand om sin kropp på är genom massage. Här tycks hon ha en favoritbehandlare, tidigare nämnda Eva, som Kristin visar upp på sin Instagram med en kindpuss. Torsdag morgon bindvävs- och lymfmassage, skriver Kristin till den fina bilden. Eva har ett kändistätt klienter, bland andra går även Laila Bagge till henne. Och Kristin verkar mer än nöjd med sina behandlingar.